Det är riktigt. Jag är med. Jag gör vi reklam. Hej. Hej, hej. Hej. Hej, hej. Har du just det här också? Nej, han är inte själv. Nej. Jag är då ensam. Ja, ja. Du sköter hela ambulansen. Det ska vi göra. Jajamän. Det är bra. Kjell. Tjena. Här har vi blekingarna. Ja. Nu ser lite blek ut där. Gud, vilken fin kommer då. Ja, den är fin. Men jag får inte riktigt skärpa på när man går nära. Nej. Har du något Monaco? Har du något Monaco? Nej, nej. Inget som du inte har tittat på. Tre skillnader. Lite halvrisiga. Ja. Är det filatelistisk fokus? Ja, egentligen inte. Det är inte helt regimentsenligt. Tjena, vi känner vi. Så är det. Jo, för passen, det är bra. Ja, det hänger med. Jag såg att du skulle ställa ut också. Jajamän, så är det med det. Ja. De ställer väl ut förhoppningsvis. Ja, då gör jag lite extra koll på dina. Jag har inte varit och tittat så. Nej. Är det några Kanada eller? Nej, det är vykort att ställa ut. Okej, okay. Ja, ja. Från Bohus eller Göteborg? Nej, Yrken. Yrke? På vykort. Ja, ja, ja. Det visar ju. Har du några, något med tidningsman eller tidningsmän? Ja, men inte här. Ja. Jag har flera ramar till som jag inte ställer ut. Ja, ja, ja. Och vad är det mer? Jag har varit florist har jag varit. Har du något sånt? Florist har jag inte heller. Nej. Det finns att jobba med. Och jag var brevbärare. Ja, det finns däremot. Det finns. Ja. Hej Christer. Hej du. Nu är du med. Ingen aning.
Tjena, Kalle! Men det var okej med dig att jag kom hem till mig så länge sen och då gjorde du det med hittarna. Så nu ska vi lära upp politik och flygningar. Bra. Här filmar du? Ja visst, ska du vara med på en liten hörn? Ja. Du är bra på filmer. Ja, bra vet jag inte, men jag försöker. Ja. Några. Ja. Här var det lite folk i. Ja, det är en lokal här. Ja. Jag har varit här en gång tidigare då på Frivy. Ja. Vi kan nog inte titta, det var bara ett år sedan, eller ett halvår sedan. Ja. Ja, de har väl haft ett par olika utställningar här. Så ja. Det är en bra lokal. De hade väl 2009, vad jag förstår. Ja, just det. Då blir det väl 90 år. Ja, ja just det. Ja. Och GFF hade förra året. Ja. Ja, men det är kul att det finns någon fred. Samlar du själv någonting? Väldigt lite. Hej. Här kommer du inte undan. Antingen får man hålla sig undan eller så får man ställa sig framför. Nej, det är inte så mycket samlande själv faktiskt. Nej. Lite grann. Men... Ja. Kan man inte hålla sig helt ifrån. Jag betalar mesta tiden naturligtvis. Mm. Ja. Nu, så som det ser ut nu så svämmar ju marknaden upp med frimärken. Det är väldigt besvärligt nu. Snart får man väl ge bort dem. Ja, en del är det så med. Ja. Absolut. Så. Och jag märker ju nu på medelgott material filerat sånt emot det längre. Nej. Så man får gå på små aktioner. Ja, nej, det är jätteproblem alltså med en viss typ av material. Men det har ju att göra med att det inte är någon tillväxt. Att det inte, ja, det kommer inga nya. Man samlar inte på den nivån. Nej, liksom, nej just det. Men jag gör en film om till exempel ett frimärksmöte eller så. Om det då är GF till exempel så lägger jag längst ner mer info kolon och så lägger jag en länk till jag kan även skriva intresserad av frimärken kolon och så lägger jag länken till GF och så har jag även gjort i Borås och med Borås också ja. Och så något annat sätt vet inte jag. Nej. Jag tycker för att det är ju det ungdomarna de sitter ju med sina datorer och så har de fått en samling med pappa och så slår de upp den på nätet och ser vad är den där och vad kan man göra med den och så vidare. Men det är inte så jätteenkelt att få dem med i föreningslivet. Det är lite på avveckling. Men säger du, det är ju inte bara inom frimärken och filateli utan det är ju i föreningsliv överhuvudtaget. Ja, det är svårt att få folk som ställer just, upp. Det var mycket med gamla vänster, Susanna, som vi har ju varit bäst i världen på organisationer och sådana här olika sammanslutningar, Folkets hus och föreningar. Det här lilla Örnsköldsvik uppe i Norrland. Det har ju haft mest föreningar i hela världen. Ja, men det är väl ett minne blott. Ja. Har du Claes här med dig? Nej. Jag har inte. Nej. Jag ska dra mig vidare när kommer. Ja, ha det så bra. Ja, hej då. Men då fixar jag det. Låser upp dessa här. Ja. Jag hörde inte.
Thank you.
Jag vill bara påminna om att Gunnar Dahlstrand nu klockan 11:30 berättar lite grann om sitt exponat 077-080 som är precis framför mig här, som handlar om frimärksreklam och Uno Söderberg. Det är alltså titeln. Han får själv berätta om sitt exponat nu klockan 11:30. Sen vill jag kanske säga också att de som nu måste besöka en toalett, så är den toaletten som används den som är trappan ner för min SFF, förbundets monter, en trappa ner, så har ni gått från utrymmet. Halv 12, Gunnar Dahlstrand.